Erik Karlsson började sin tävlingsverksamhet 1951. Först som kartläsare och 1954 tävlingsdebut i en Saab 92. Erik nådde så många framgångar i 92an att han efter bara några år blev heltidsanställd fabriksförare. Det var också då som rallysporten började ta en mer professionell utveckling. Det var 1962 som Erik Karlsson vann sin första totalseger i Monte Carlo-rallyt. Året därpå vann han igen. Trots sin relativt motorsvaga bil utkonkurrerade Erik alla medtävlare. Och det var nu som svensk rallysport på allvar etablerade sig i världstoppen.